Hej allihopa, välkomna tillbaks till min kanal. Idag så blir det en liten information. Och nu varför jag sitter med kofta och keps, det är för att jag vill ha en annorlunda sig. Sen har jag lite mysbyxor det. Ja, lite så här annorlunda byxor som jag inte brukar ha. Nej, ja, men jag tänkte informera om vad som händer imorgon. Jag, pappa och Uffe, kanske Uffe ska följa med, vi får se. Vi ska gå liksom kolla på vårt nya hus, så vi kanske ska bo i, oj, nej, vi kanske ska bo i, vi vet inte riktigt än, vi kommer flytta, om vi flyttar det, så flyttar vi i september. Jag säger till om vi kommer bo i huset eller inte, vi får se om det blir eller inte. Det är ju, vi får vänta och se till exempel. Vi vet inte om vi kommer bo där, om vi kommer bo här, då kommer vi inte bo kvar, då kommer jag ta bo i det här rummet och sova i det här rummet om nätterna. Och då kommer vi ta ner bilderna som hänger in och så va. Lite tacka för får bo i ett nytt hus. Och sen sedan två så kommer jag bo i ett eget hus. Ha egen säng. Ställa upp bilderna igen i mitt rum. Som jag måste göra försiktigt. Ja. Och sen så har jag hur mycket dekorationer som helst. Jag kommer ha en regel. Om man bestämmer hur mycket jag ska ha i min lägenhet. Så kommer man. Så blir det. Man inte får komma till min lägenhet. Det är för att jag ska själv ha det så bra som möjligt. Min nya lägenhet. Min egna om två. Då ska jag försöka göra flyttevlogga. Så. När jag kan. Och jag ska visa runt om vad som hänt då. Jag kommer ge information om det i en annan video. När jag vet lite mera. Nej, om några månader. Ja, vi får se när det händer. Ja. Jag har inte bestämt riktigt än. Men vi får se. Då får jag säga gilla. Kommentera. Prenumerera. Sepper inte om det som ni känner i annan video. Imorgon kommer då. Jag ska visa huset. Kanske innan vi får se. Om jag nu får det. Men jag ska visa utsidan på huset. Vi ses i nästa video. Gilla. Kommentera. Prenumerera, se på ringklaren, det är som är sedan i alldeles tid. Tack och natt, vi hörs nästa video. Hej då.